Talk! Right in the kisser. Okay, så kött som vi kommer att göra backflip. Dang it! Wow. Men det är inte bara sen. Ja, visst det. Lägg till nacken. Ja, för jag skulle samla 100 kronor. Vad gick du Jesper? Du kunde Nej, spela kom. för du? Jag kan se ett barn. Lite mer hit. Okej. Ja. There we go. Yeah. Nej, ett visst band. Ja. Missar så blir jag inte sett Det med. var som kan vara. Nej, det är bara Nej, vi tar alla efter rätt. nej. Det är Vi kan ju inte... Kan gå och trycka nu. chip off Wumps block. Ah, jag var så... Ja. Det var bra. Wow! Okej, nu färdar han ordentligt med originalen. Visst jag kan tro det var av långt. Oj, jag släpper inte drömma. Yes. Åh, passar. Jag tror man ska... Jag tweetar det. Jag tänkte på det. Det är det. Ja, 500 liv all tänkt. Logga. Oh, fuck. Nej. Det är man kan stöpa där så. Det hör inte jag. You have it. Okej. Wow! Wow! Do up. Let's go. Let's go through the obstacles. Yeah! Shit! Yeah! No! Nailed it! What the heck? Let's check this out. Check us really good. No, nu är inte så en backstage. Första start. Det är en tutors. Läs i skifte. Läs! Hoppa. Med inte. Fake. Okej. That's so difficult. Jag spelar. Du hycker rätt du och hoppar. Inte jätte. Alltså. Där. For top. Yeah, which yeah. Jag måste rikta läs. Ja, okej. Hade han så så kassan. Kan jag göra kassan? Ja. Jag sprang för det. Maj. Just det. Vad är? Rickard av just nu. Okej, inte kolla. Ah! Okej. Ah! Där är Google, check traffic. Kanske nämnde jag. Du kan slå han det där. Oh! I went too close. Jag kan. Han. Vi ser ner med nu. Nu ska jag spela löv och vakna. Wow. Yeah. Show the moves. Woo! Okej. Du gör det! Ja. Ah! Oh, fuck. Wait for the next ride. Daring. Vad ska jag spela? Kanske göra. Berg. Nej! Well, det skulle vara daring. Och på ett next ride. Där vi fuckar berg. Yeah. Now you know how it is to be alone. Lock shot.
Basically att det är ingen gängkall. basically att det är the most lonely coin in the world. Ja, parkour är. That's it. The kicks out of it. Yeah, that's how I do it. Fuck this shit. Yeah. It's fast. Too much action. Okay, now there shit. Which gets linked to that, is it? Yeah. Fuck shit. Mario analfabet för mig. Jag sa att stora kan gå ifrån placka. Yeah. Jag mest var skumt på det. Du gör det! Du har inte gjort det! Woo! Att det bästa move i spel. Holy fuck, jag ska boxa Richard. Makes me so mad. We build our houses, your castles, we pave your roads and still you walk all the... Do you ever say thank you? No. Well, you're not going to wipe your feet. Yeah. On me? I can go first, you just for fun. Holy. Throw that. Huh? Tried to pound me. Yeah? Ooh. I'm going to crush you just for fun. Pound him. Oh. Oh yeah. Wait. Like that. Det blev det jag har sexuellt. Alltid spanna. Ah! No! Okay. Ah! Jag kan pound me. Ah! No! Yeah. Pound you in your backside. Dunk. Ah! Whoa! Oh! Så fett, jag kan ta en ryska. Också annan knapp, så jag kan få gästa. Go! Last one. Go. It's mad. Oh. Okay, kan se det. Oh. Aj! Såna clips av höga. Ja. Nu han testar du. No! That's good. Slap. Come on. Börja nu, CJ här. Kom igen. CJ är så nice. Så jag faktiskt tiltar slash med snurr och det är för efter och för framåt. Så jag som väntar samtidigt. Det är igen. Kom igen. Escape! Klar var det så snabbt. Vad var det? Och spattar vad vi gör. Okej. Go. Oh, cursed again! I'm just a stepping stone after all. I won't gravel or grovel. Here you win, take this with you. Yeah, stepping stone. Damn right. Oh yeah. Right? Shit. Nej!